välkomna till Swedish Ghost Lovers. Idag är det en lite specialare. Bara jag och Elin och Jocke. Vi är här utan Pontus och våra andra kompisar för att vi letar efter en grotta som då finns någonstans in i den här trollskogen. Förlåt, vi måste backa bandet så att ni får lite kontext till det hela. Så här var det. Jag, Sanna, John och Victor a.k.a. Badass for faktiskt för några veckor sedan och försökte hitta den här grottan. Vi har nu kört i 2-3 timmar och vi har jagat den här platsen och vi vet inte ens om vi är rätt än. Sanna är med oss och vi har John och Victor också. Yeah. Och alla är jävligt less. Alla är så jävla less. Och nu ska vi se om vi faktiskt är rätt. Väderförhållandet är fantastiskt. Det regnar och jag har sandaler. Vi måste testa så vi ser stigen i alla fall. Vi kan inte köra hit i onödan. Nej, jag tror att den största boven här, det är Sannas Google Maps. Vi är mitt ute i ingenstans dessutom. Alltså det är verkligen... Kan ni se någon tydlig stig här? Nej. Det är nada. Det finns ingen stig. Det här är bara privatmark. Det börjar kännas lite hopplöst. Ja, nej, det finns ingen chans. För det regnar, vi har sämsta skorna. Men... Så vi åkte hem jävligt besvikna. Vi hade totalt spenderat 6 timmar i en bil utan att hitta ett piss. Så jag kände efter det här att nej, jag kommer aldrig försöka hitta den här grottan igen. Aldrig någonsin. Men Sanna var bestämd. Hon skulle hitta den här grottan med eller utan oss andra. Och Jocke är då med GoPro. Hoppas att vi inte stöter på några björnar. Vi kommer till ett lite mer öppet område, en bit upp på berget. Jag skulle vilja säga att om trollen existerar skulle de inte uppskatta den här avverkningen vi är på. Det är väldigt många sådana här kaststenar uppe som legenden trollen förr i tiden kastade för att försöka träffa kyrkor. Ingen grotta eller berg i sikte ännu, men vi borde vara framme relativt snart. Så länge vi inte gått vilse. Ja, där. Han tog en annan väg. Stigen delar sig. Vet inte om det syns så mycket i bild, men vi har hittat ett berg till slut, så ska jag undersöka saker närmare. Jag kan säga att jag känner mig ganska liten just nu, står en bit ifrån. Elin och Jocke har lämnat mig ensamma för stunden. Jag har hittat en väldigt primitiv skylt som jag antar betyder grotta ditåt. Nu ser det ut som att vi håller på att närma oss östra utkanten av det här berget där det sägs att Lobergsgrottan ska befinna sig. Jag provianterar. Ja. Jag orkar hela vägen. Det är gott om blåbär, så vi kommer inte svälta ihjäl i alla fall. Det är ganska intressant bergformation här. Typ den här åden, det är troligtvis från någon liten stad under vattnen här för länge sedan. Och så var det en sten här som rullat runt och karvat upp det här hålet med tiden. Pretty cool. Undrar om det bor någon här inne. Här har ni troll. Ser ni här? Hans kropp. Det är en troll. Så hans huvud och så där är toppen på näsan. Stenen. Kanske är ett troll. Här har vi en stenjätten från Neverending Story. Med hakan, en sån näsa och 2 ögon. Sovande bergsjätten eller bergstrollet. Ser ni ett stentroll med en fantastisk munkfrilla. Ser ni lång mun, kort näsa, kraftig käke.
Och så blundar han tror att han inte syns. Det var precis någonting som lät inifrån det här hålet. Jag hade precis tänkt gå och stoppa in kameran. Och så började det som att det krafsar där inne. Det är säkert bara ett djur, men man går och pratar om troll så mycket medan man filmar, då blir man lite paranoid. Ska jag försöka ta mig ner där och se om det verkar vara? Men det går ju här en stig också. Nightshot. Nej, vi ska nog hit då. Det är mycket skog och det är mycket berg och det är mycket sten. Så kommer de ens hitta den här grottan? Spoiler alert, det kommer de. Lite senare i den här episoden, men först så vill jag tacka våra fantastiska Patreons. Det är tack vare er som vi kan fara runt så här äventyra och prioritera Swedish Ghost Lovers-kanalen. För vi har ju så många andra projekt och egentligen vardagssysslor som tar upp all vår tid. Men tack vare er så kan vi prioritera Swedish Ghost Lovers och göra fantastiska videos till er och alla andra som kollar just nu. Så stort tack från djupet av våra hjärtan. Tillbaka till episoden. En gateway to the underworld där trollen bor. Jag tänkte gå in här och filma. Se om jag ser något. Det är lite spooky att inte ha med sig Big Bad Panthers. Inte för att han är så modig. Hål, väldigt mycket hål. Så man måste vara väldigt försiktig. Som var ett hålrum här inne. Jag har gått omkring bland alla dessa berg i, vad säger du, hur länge? Det är mer än en timme. Ja, jag skulle säga 2 timmar. Vi är väldigt nära, för vi är på rätt koordinater enligt många källor, men det är så mycket stenbumlingar och mossa och olika nivåer på berget, så att hitta denna grotta är a real challenge. Men just när de skulle ge upp så hittar de den mytomspunna Lobergsgrottan. Vi har hittat en ingång. Det tog typ bara 2 timmar av springande Och vi hade sömn. tittat in i den här sprickan 5 gånger. Ja. Och inte fattat att det var hit vi skulle. Och så innan man går in måste vi komma ihåg att knacka på bergsväggen så att gruvfrun inte blir förbannad. Eller bergakungen. Så nu vet de att vi är på väg. Historier kring troll och andra väsen är ganska vanliga på den här platsen, så det finns ju där. Men det finns en annan specifik sägen om just Lobergsgrottan. Det finns en historia om en jägare som hade ett magiskt gevär som aldrig missade ett skott. Han kunde skjuta rätt upp i himlen och så prickade en älg ändå. Så att, ganska amazing gun om jag säger det själv. Det sägs att han innan sin död gömde geväret någonstans inne i Lobergsgrottan. Och det sägs också enligt rykten att han efter sin död vaktar det här geväret i grottan. Man ska inte ha klaustrofobi när man går in här. Alltså så hemskt. Hjälm hade varit bra. Ja, alltså det står ju på kommunens hemsida att det här ska vara helt säkert. På egen risk. Men jag är för tjock om skallen. Är du för tjock? Alltså jag som har fet röv då. Jag har fet röv. Så jag kommer fastna. Hej. Blir det värre? Får vi hit när det börjar bli mörkt för. Nej, Pontus hade inte tagit sig igenom. Du ska måste ducka låga ställningar. Ja, men jag filmar ju min syster. Ja. Kryp ihop. Det blir värre. Va? Nej. Oj, förlåt. Tjusigt. Vänta. Shit vad läskigt det här. Ja. Den här passagen hade blivit tuff för Pontus. Hej. Jag tror att John skulle rymma där. Hej John, kanske vi ska ha med oss. Ska jag ta kameran nu? Ses. Är någon som känner sig manad slingra sig in Är det? i detta trollhål? Nej, det är inte där, men det är inte mycket större dit vi ska. Lampor. Får jag kameran? Något så fruktansvärt för mörkt det blir. Och tänk om vi får slut batteri.
men jag har night vision. Alltså det här är ju jätteotäckt. Jag tänkte att vi ska sitta i mörkret typ 1 minut också. Jag hittade geocachen! Wow! Vad får vi? Knark! Är det? Ja. Va? Elin, jag ser ingenting! Jag säger det på Nej, det YouTube. är knark. En stormtändsticka och man får skriva sitt namn. Ja, coolt. Det var faktiskt lite spännande. Krypa in. Här. Det är ett hål här. Det är ett hål, jättehål. Men ge mig kameran. Och så är det stearinljus utsatt här. Nej, men jag tror att vi kan komma oss ner i det hålet i Det golvet. gör jag inte. Jag ska kolla. Det gör jag Där är ett inte. ansikte. Coolt. Nej men ju, nej. Där kan- Men jag fick inte. Vi har nu suttit här i grottan en stund och jag har för övrigt turen på mig så inte jag får svindlar i håret. Jag har inte rest så här långt för att inte krypa i grottan. Oj. Ja, väldigt coolt. But not for faint-hearted skulle jag säga. Mörkret faller snabbt och Sanna och de andra bestämmer sig för att göra ett sista försök. Sitta och lyssna, se om de verkligen är ensamma i grottan. Nu är värsta Blair Witch. Vi ska nu ta och sitta i tystnad i mörkret och se om vi har några oknytt eller väsen som bor i berget. Om de vill tala med oss. Så jag kommer bara ställa ner kameran och så får ni släcka alla ljus. Vi sitter bara tysta. Men det susar ju typ. Det är vind. Nej. Det låter ju som att det typ ditåt Det låter... vind. Det kan ju inte. Alltså, jag vet inte om det är vind eller om det låter som typ så här ibland. Jag tänkte verkligen så här. Sen så känner du en hand. Jag får mig inte härifrån. Det är det. Eller så ser man 2 glödande ögon i mörkret. Ni är i vägen för utgången. Nej, det låter inte som att de vill prata med oss. Så... Men det är det. Nu var det någonting som lät. Det lät likadant som i skrevan där i början. Det där. Ja, fast Typ ett därifrån. Ja, nu lät det därifrån. ett klickande ljud nästan. Ja. Vi drar. Jag vill härifrån. Vi hittade hit, nu hittar vi hem. Ja. Vi drar. Det är dags. Så ta kameran innan trollet tar kameran. Nej, jag vågar typ. Kom och blå knän. Vi är ute i alla fall. Nu ska vi bara hitta tillbaka också. Och så tog de sig ut ur grottan med livet i behåll och det enda de stötte på var en animerad monsterbjörn och hörde lite konstiga ljud, men de såg ju faktiskt ingenting där inne. Men det man inte ska glömma är att spöken och andra väsen väljer när de vill visa sig själva. De är inte dumma, de fattar ju liksom, de kan känna det på sig. Så de gånger du ser ett spöke eller ett väsen så är det för att de vill att du ska se. Tack för att ni följde med på Trollsafarit. Jag hoppas att det var spännande, mysigt. Och så ses vi på andra sidan. Bye!